Jag såg till att det här gänget inte fick makten. Det är jag stolt över. Därför att de har en ännu mer högervriden politik. Jag vill inte ha den här öppna rasismen som skulle komma med dem. Och jag vill ha en klimatpolitik som man åtminstone kan påverka. Och därför stoppar jag dem från att få makten. Och det skulle jag kunna göra vilken dag som helst i veckan. Menar det innebär att Sverige skulle bli rasistiskt om vi fick makten? Nu var det du precis sa, det en ganska allvarlig anklagelse. No, I will not stand it. Alltså, har man ett parti som har rasismen som affärsidé? Alltså, så här är svensk politik. Nu är det slut på den här debatten. Ni får återkomma. Vi ska nämligen... Nej, jag behöver bara ta en paus från det här. Kände jag. Vill du reagera på det som sa? Känner det något till? Han kommer inte att ändra sig ändå. Han håller på så här i varenda debatt. Ni får ändå möjlighet att fortsätta debatten alldeles strax i ett annat ämne, för nu ska vi gå vidare.